Men varför fick Lena ändra din guldbagge? Ja, Lena Endre fick min guldbagge, men sen fick jag massor med filmroller och huvudroller på Sveriges stora teaterscener. Recensenterna de strösslade med lovord. Wunderbar, wunderlich, sensationale gift. Jag är lyckad mamma, jag är ingen loser pappa. Jag är lycklig, jag är lycklig, jag är lycklig.